Hon berättade om hur det var att hoppa av ut med en räls och hasa ner till ett litet skogsparti. Att komma ut på andra sidan till en åker och gå längs de upptrampade stigarna som så många redan gjort. Att man plötsligt var i ett annat land. Hon berättade om journalisterna som plötsligt kunde uppenbara sig. Hur de smattrade med sina kameror utan att hjälpa till. Så ett tilläger. Ännu en bussrutt. Ännu en gränsövergång. Hon sa att allt såg likadant ut. Att enda skillnaden var kylan och frosten och snön. De sakta intensifierades.